entreprenörskap, musikteknik och konstnärligt musicerande. Och detta ger en bred utbildning, en bred kompetens inom musikproduktion. Man ska kunna det formella språket, till exempel hur tar man ett G7-9 eller vad är en förminskad kvint. Man ska också kunna hur man gör de tekniska prylarna och använda det språket. Tack, det blir jättebra! Det bästa med den här utbildningen är att den går från skapandeprocessen ända till hur man ska försörja sig som musikproducent.